Med tunga steg gick de män som teg. Med steg så tröga gick de män som talade föga. De gick över mossar medan stjärnhimlen blossar. Bara ödemark känner hur känslorna ränner i tysta män från skogar som sliter och knogar och står där på håll medan träden sjunger i moll.